När jag var grabb så hörde jag akta dig för Tommy. Man sa han var en slyngel som jämställde till med bråk. Hans mamma älskar sällskap och han var mest i vägen. Pappan såg jag aldrig, han satt visst på någon kåk. Han var väl omkring 14 år när han flyttade in hos grannen. Jag tror att det var ordnat så, han var visst där på prov.